Helena Svensson heter jag. Jag kommer från förbundet Unga rörelsehindrade. Och den stora frågan som jag vill driva eller fortsätta driva är personlig assistans. Till exempel, jag behövde hjälp idag när jag skulle ta mig hit för att komma över snön. Och vi får både kämpa som förbund och som individer för att assistansreformen ska kvarstå. För just nu så håller de på att kolla på nedskärningar och vad man kan dra ner på.